Okej. Idag, mina bassiner, är jag tillbaka med en ny Get Ready With Me. Jag spelade in den nyligen, men den var ganska uppskattad och jag älskar att spela in den. Och framförallt kolla på Get Ready With Me, för att man kan göra så mycket samtidigt, typ äta eller fixa sig själv, eller typ bara ha den när du ska sova. Alltså vad som helst, alltså, det är bara, man behöver inte se liksom om man inte är sminkintresserad. Och jag har inte så mycket att komma med den vägen. Utan det är mest att man kan prata medan man sminkar sig, och det älskar jag. Jag dricker lite propa till frukost här och tänkte bara fixa mig, för jag vloggar idag. Så att det är föregående vlogg om ni vill se vad jag har gjort den här dagen. Men idag så ska vi ut och fira min kompis Sabina som fyllde 18 då i november. Men vi ska äta ute och gå på bio och lite sådär. Så att jag tänkte fixa mig lite extra snygg idag. Idag har jag som vanligt ett liksom huvudämne att snacka om, så att det inte liksom blir helt svävande, utan jag har ett ämne att snacka om helt enkelt. Det jag hade då tänkt att snacka om är faktiskt skönhetsingrepp, eller alltså skönhetsplastikoperationer, fillers och allt det här som är så jävla populärt just nu. Och jag kommer säga, alltså nu innan jag börjar prata om det, att så här är det, och det är bara fakta liksom. Att har man haft ett komplex liksom i över 3-4 år, och man verkligen känner, jävla vad små pattar jag har, jag vill ha större, eller gud vad små läppar jag har, alltså att man känner att ens utseende går över det psykiska, att man mår dåligt över någonting, och att det finns möjligheten att ändra på det, då tar man den. Alltså det är inget konstigt med det. Och det är inte det jag kommer förmedla med den här videon. Att det är fel att göra en skönhetsingrepp. Om du liksom känner att det är verkligen det du vill. Och du har tänkt igenom det. Alltså det är inte bara någonting du kom på igår liksom. Då är inte den här videon ägnad till dig. Utan det är liksom, utan det är en helt annan femma helt enkelt. Okej, okay, så det jag vill liksom förmedla främst i den här videon. Det är att det känns som att skönhetsingrepp har blivit någon form av trend. Alltså jag ska säga så här, att om jag föddes och det inte fanns, alltså jag visste inte vad bröstoperation var, jag visste inte vad Brazilian butt lift var, jag visste inte vad fillers var, alltså jag visste inget, eller botox, jag visste inget sånt. Då skulle jag aldrig tänkt, ja men jag vill göra mina läppar, jag vill få större pattar, jag vill, alltså dittan och dattan, jag vill ändra det här, jag vill ändra det här. Alltså det skulle inte ens funnits på kartan för mig. Alltså inte bara för att jag inte hade vetat att det fanns. Alltså jag hade varit nöjd med mig själv. Alltså jag tycker inte att jag har små läppar. Och jag tycker inte att jag är i behov av någon fillers egentligen. Men sen så har vi den här influencersvärlden och allting liksom. Och det blir en trend. Alltså det, jag vet att jag kanske får hat av vad folk säger emot mig nu. Men det blir en trend. Det, alltså det blir det. Så att när jag liksom, nu pratar jag i mig, alltså utifrån, nu är det inte så här det är med mig, utan nu pratar jag om det skulle vara så att jag inte vet någonting, och så går jag in på sociala medier då, och jag får se alla de här tjejerna som förstår sina läppar, de gör bröstoperationer, de gör Brazilian butt lift, allting, och då börjar jag, då växer ett frö i min hjärna, då börjar jag också tänka, ja men kanske jag ska operera lite större pattar, ska jag kanske fylla mina läppar, alltså ska jag göra mina kinben lite för att jag såg runt ansiktet? Alltså, de tankarna växer inom en liksom. Och det är tankar jag aldrig hade haft ifall jag inte hängde på sociala medier. Och om inte de här influenserna liksom förmedlade detta och liksom la ut om allt det här. Och det är det jag kommer diskutera i den här videon liksom. Det är en helt annan femma om du verkligen innan du visste allt det här, tyckte att du hade små läppar och du ville ändra dem och du mådde dåligt över dem, och du ändrar dem, det är helt fine. Alltså varför skulle man inte göra det när det finns den möjligheten? Men en människa som mig, som inte ens har ett komplex över läpparna, alltså nu menar jag inte, ah jag har så fina läppar, det är inte alls det jag säger nu. Alltså jag har verkligen inga speciella läppar, men det är just det jag menar, jag har inga speciella, det är ingenting jag tänker på. Alltså läppar är ingenting som jag bara, wow vad fint det hade varit med stora läppar, alltså det är inte jag har tänkt på förrän jag har hängt på sociala medievärlden helt enkelt. Jag har ju många gånger tänkt så här, skulle jag få möjligheten om någon kom fram till mig och bara, ah Isabelle, vill du operera dina bröst liksom? Då hade jag ju direkt bara, ja men fy fan vad bra liksom, alltså klart jag vill ha större patta liksom. Egentligen, nu säger jag, alltså ni får inte missuppfatta det här att jag bara, jag har så jävla stora patta, jag behöver inte operera dem. Alltså det är inte så jag menar, men alltså jag accepterar mig själv för den jag är, jag liksom, jag är nöjd med mig själv, jag är inte sån som känner, ah
jag tänkt på sedan jag var 14 år att jag vill ha större patta liksom. Alltså det är ingenting jag har tänkt på. Men om någon kom liksom och körde upp det i mitt ansikte, då hade jag ju tackat ja. För att vem vill inte ha en större patta? Men jag tycker att det blir lite farligt typ att hur vanligt det blir. Alltså det är liksom 17-åringar som opererar sina bröst. Alltså det är, alltså jag ska inte gå in på vad deras anledning är. För förmodligen så har de gått, alltså tänkt igenom det här jättenoga. Och det är verkligen någonting de vill. Och det är jag 100% förståelse för. Men det blir en trend. Alltså speciellt det här med fillers. Alltså det går ju inte att undgå att gå in på sociala medier och inte se någon tjej som är fylld med fillers liksom. Jag har många gånger tänkt bara, ah såklart jag ska göra fillers. Alltså varför skulle jag inte göra det? Möjligheten finns, varför ska jag inte ta den? Jag liksom, jag är också youtuber, jag kan göra samarbeten eller vad som helst liksom. Men alltså så tänker jag liksom att det är ju egentligen bara en trend. Alltså jag menar, jag har en kompis som har väldigt stora läppar, jättefina läppar. Och när hon var yngre så sa hennes klasskamrater till henne, ah, har du gjort läppförstoring eller du har så stora läppar? Så hon gick ju liksom försökte liksom häva bort hennes läppar och liksom gick så här liksom. För att hon ville inte att någon skulle tycka hon hade stora läppar. Och kolla nu, alltså nu dödar folk för att få hennes läppar liksom. Alltså modet förändras ju så mycket. Och det är precis samma som min mamma, hon sa en gång vid ett tillfälle, hon bara, ja, om jag hade fått så hade jag liksom, så hade jag huggt av mina höfter. Och jag är liksom så här, jag skulle döda för min mammas höfter. Alltså, jag älskar ju, alltså, hit snälla. Men alltså, modet förändras så mycket. Så liksom, det är ju bara just nu man vill ha så stora läppar som möjligt. Alltså, så kanske det inte var för 10 år sedan. Sen måste jag också säga att, ja, det är verkligen inte att jag går på er. Alltså, om du känner nu dig träffad att du liksom har gjort en bröstoperation och så kommer jag här. Alltså, det är absolut inte det som är meningen med den här videon. Utan det hela handlar om den här trenden liksom. Och om du är en sån person som har gjort en bröstoperation för att du verkligen vill det. Och det känns lite som ett hån mot dem som gör bara det för att, alltså, som bara gör det för att det är en trend. För jag känner lite så här, hade jag mått skit av mina bröst och jag kanske inte hade pengarna eller liksom kraften att göra en bröstoperation, och så ser jag någon random influencer bara få ett litet samarbete och bara går och gör det bara för att, fast de redan har typ F-kupa sen innan liksom. Alltså det är som liksom ett hån mot dem som verkligen, verkligen har psykisk ohälsa och mår dåligt och har komplex över det här. Att de liksom bara gör det bara för att, alltså det är det jag menar. För det är, alltså jag får det, alltså i alla fall den bilden jag har fått av i alla fall en bröstoperation. Fillers är en helt annan grej. Men alltså en bröstoperation har jag verkligen fått bilden av att det är en stor process. Det är en jättestor process. Alltså du måste gå dit innan, du måste planera, du måste tänka igenom slutet. Du måste liksom, ja men verkligen, verkligen, alltså vara säker, för det finns en risk när du gör det. Alltså det är verkligen en stor, stor risk. Och sen är det ju en extrem smärta man måste gå igenom efteråt också. Vilket jag inte visste tidigare förrän typ Cammy gjorde sin bröstoperation. Och hon filmade och så under dagarna. Alltså det var ju sjukt, alltså, jag tyckte det så synd om henne. Alltså det ser ut som att det var en sjuk smärta helt enkelt. Men grejen är så här, det finns en risk när man gör det. Att man sövs ner, alltså det är en risk att bli sövd. Alltså att man kanske inte vaknar igen. Alltså det kanske inte, det kanske är en på miljoner liksom. Men alltså det finns ju en risk. Och alltså jag tycker inte riktigt man ska ta den på grund av, alltså en skönhetsingrepp liksom. Om du ska bli sjuk i framtiden. Alltså liksom, ju fler gånger du gör det, desto mer chanser tar du. Men det är en annan sak att bli tvingad att göra det, eller att göra det frivilligt liksom. Sen gör alla människor det de vill. Och det är liksom ingenting snack om saker att jag skulle tycker att någon är konstig för att den gör en bröstoperation. Alltså absolut inte. Men jag vill bara förmedla det. Att det kanske inte är bara så att du känner att du har små bröst. Utan det kanske är samhället och samhällsstrukturen som har gjort att du känner att du har det. Att det är normer och allt det här med bröstoperation. Alltså att det skapar en osäkerhet hos unga tjejer liksom. Det är just det jag vill förmedla med den här videon. Sen var det också, jag tror det var Lucky Dory som sa detta. Att jag tror inte problemet i att ha ett skönhetskomplex är egentligen skönhetsoperation. Alltså det är inte lösningen. Alltså det är liksom så här, det kanske gör att du blir glad för stunden och att du kanske känner verkligen, alltså jag har ju sett dem som vaknar upp efter en bröstoperation och verkligen börjar gråta för att de är så glada att de har fått större bröst liksom. Men jag tror att det verkligen grundar sig i hur samhället ser ut, och att jag tror att det hela handlar om att älska sig själv. Alltså jag har inte stora bröst, alltså verkligen inte. Men jag älskar dem. Alltså jag gör det för att jag är bekväm med mig själv. Alltså oavsett liksom, som jag sa, om någon hade kommit till mig och erbjudit så här, du får en gratis bröstoperation, då hade jag ju gjort det eftersom att det ser ut som det gör. Men innan jag visste om det här, alltså jag hade älskat mina bröst för så som de var. Och jag tror att det är det grundar sig, att man ska acceptera sin kropp för den är. Och inte liksom känna att den enda
utvägen är att operera de större liksom. Alltså det här är hur jag känner, och det är inte för att hata på någon. Alltså jag känner folk som har gjort bröstoperationer. Jag har absolut inget emot, alltså verkligen inte. Men jag tänkte bara, alltså jag liksom hatar lite på samhället och normerna liksom. Det är det jag försöker göra, inte hata på de personer som har gjort ett skönhetsingrepp. Och detta gäller ju förstås inte bara skönhetsingrepp, utan det handlar ju om smink som jag håller på med nu. Kläder, alltså, men alltså det mesta, alltså det är ju ideal inom allt liksom. Och speciellt för oss kvinnor och tjejer, alltså speciellt också för unga tjejer. Alltså det är inte, alltså det är ju mycket machokultur kring killar också. Men alltså främst just nu är det ju tjejer liksom, för det är inte så lika vanligt att killar hamnar i det här. Liksom samma med smink, jag hade inte stått här och sminkat mig om det kanske inte var en trend. Det kanske var trend att inte ha smink liksom. Och då hade jag inte stått här, alltså det. Allting är ju baserat på normer och struktur och allting sånt där. Vilket jag tycker är synd. Alltså verkligen, jag tycker inte att det är lösningen. Att om jag känner att, alltså nu tycker jag inte det är kul med smink. Alltså det kanske inte syns eftersom att jag inte är bra på det. Men jag tycker bara det är kul att fixa upp mig liksom om jag ska ut och vara med mina kompisar. Så det är inte så att jag känner, ja, jag kan inte visa mig utan smink. Alltså jag har inga problem att gå utan smink liksom. Men om det nu var så att jag inte kunde visa mig utan smink. Men då beror ju det helt på, alltså vad folk andra ska tycka, eller vad jag ska tro att andra ska tycka. Och det har ju med strukturen i samhället att göra. Vilket jag tycker är jättesynd. Alltså jag tycker alla ska kunna vara hur de vill och se ut på vilket sätt och ha vilken kropp som helst, men ändå bli accepterad. Jag gjorde mina eyebrows off cam, för att det är katastrof. De blev så jävla dåliga. Och så har jag lagt highlighter då. Men nu ska vi göra ögonskuggan helt enkelt. Jag hittade faktiskt en gammal goding. Jag hittade en gammal sån här palett jag har haft med flera ögonskuggor. Så jag tänkte att jag ska ha dem idag. Men vi får se vad det ska vara färg då. Det ska man ta lite silver. Jag tänker på hon Josefin Kalle. Hon har alltid typ så här silver och svart. Och det är så snyggt. Så att det får nog bli det alltså. Alltså jag är lite rädd för att släppa den videon. För att det kommer säkert vara så mycket missförstånd. Och så många som tror att jag liksom går emot dem för att de har gjort en bröstoperation. Alltså det är verkligen inte så, alltså fallet är på något sätt. Alltså jag har liksom inget emot det. Utan det jag hatar på är ju samhället då. Alltså att, det, att man ska behöva göra en bröstoperation för att vara nöjd med sig själv. När det hela handlar om att man är vacker som man är liksom. You was born this way, lady. Så här blev då ögonsminkningen. Lite Josefin Kalle inspirerat, men ja, jag hoppas att det blev relativt fint i alla fall. Så nu har vi det sista kvar. Det här lilla läppglanset ska vi ha. Och sen är jag faktiskt klar med den videon. Jag tror inte jag har så mycket mer att säga heller. Men jag hoppas som sagt att ni inte missuppfattar någonting jag har sagt. Så där. Här är den färdiga looken. Så att, jag hoppas att ni tyckte att det var spännande och kul att kolla på den här videon helt enkelt. Och glöm för fan inte att följa mig på Instagram. Det är jätteviktigt, för det är Instagram jag uppdaterar mest och det är där jag är mest aktiv och allting sånt. Så följ mig där. Och sen har vi även Snapchat där jag är öppen Snapchat och svarar i alla. Så gå in och följ. Och glöm inte att prenumerera på min YouTube-kanal och sätt på notiser så att ni kan se direkt när jag laddat upp ett videoklipp. Puss eller puss dig.